kapat en rektangel, så tänker jag kopiera ut en rektangel. Rita de olika små ringarna och fylla dem med en hertz, det vill säga en fyllnad. Så, jag gör så här att jag flyttar på allt det som jag har gjort nu, för jag tror att den här tärningen är ganska stor. Så jag väljer move och så tar vi dem åt sidan, kanske 1000. Så. Nu så. Första. 0, 0. Och så 100. 100. Den här nu. Ska vi komma ihåg hur den såg ut? Yes, då vet vi. Då väljer vi kopiera från en punkt till en annan. Till en tredje, till en fjärde. Sådär. Så kopierar vi. Vi använder hörnen här för att göra den här kopieringen. Nu ska vi se, är det rätt antal nu? Ja, men det ser rätt ut. Ja, bra. Det gick ju ganska fort eftersom vi kunde utgå ifrån en och samma där. Om vi nu tänker oss att vi ska göra de här cirklarna, då kan det vara bra att vi först går in på den här snap setting, så object snap, och så kan vi se till att vi klickar allihopa här egentligen, så kan vi använda alla möjliga funktioner när det gäller snap. Ja, det kan vara bra. Nu tänkte jag att jag skulle först och främst rita en mittenprick. Hur gör vi det? Jo, jag ritar först en linje som korsar här, skulle jag kunna göra, om jag vill. Så. Det är alltid bra att ha som en referens här. Och i den kan jag sedan rita en cirkel. Och vi ser att den kommer att hitta den här mittpunkten. Oj, det var fel cirkel. Där har vi den. Center radius. Så. Hur stor ska den vara då? 10 mm. Sådär. Och om jag skulle vilja få den på motsvarande på den här sidan då, hur gör vi då? Jo, då kan jag minska ner den här linjen som jag precis gjorde genom att använda grippen. Jag väljer copy och så kopierar jag till den nya mittpunkten som ju hamnar här. Så. Vill jag få den till den övre delen här så kan jag alltid spegla den. Jag väljer mirror. Och så, oj då, nu tappade jag mig bort mig innan jag var färdig med den, så får jag göra om speglingen. Så. Sådär. Vill vi göra ytterligare två stycken så kan vi göra en mirror åt det hållet också. Och vips så har vi en med fem stycken. Den med fem stycken, den skulle egentligen vara här nere på sidan. Så jag tar min sån här och så väljer jag move från det här hörnet till det här hörnet. Okej, vilka kan vi mer använda den här till då? Den, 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 den. Nej, alla de här kan vi använda den till. Vi ska se precis alldeles strax. Det är så här. Jag väljer copy. Jag använder hörnet igen. Så, så, så. Nu kan vi se här uppe. Kan vi plocka bort två stycken. Det ska bara vara tre. Här i mitten ska det bara vara en. Här ska det vara fyra. Och det gör att det återstår de här två fälten för oss att fylla i. Här ser vi att här har vi ju lite mindre avstånd. Där uppe. Och här har vi, ja, den här med sexan här. Hur ska vi göra med den? Det är möjligt att vi ska ta samma där för sexan. Jag tror jag gör det. Jag tar dem. Copy. Från en punkt till den annan. Så.
Så. Och här så kan jag ju kopiera då. Där hittar jag automatiskt en mittpunkt. Vi ser att jag får hjälp av några gröna linjer för att lägga den här på plats. Så. Det är bra. Nu har vi en kvar att göra. Och det är den som har två punkter. För att göra det riktigt bra så skulle jag vilja dela in den här sträckan i tre. Kan jag en linje rakt över och se. Hur lång är den här egentligen? Och vi kan ju mäta. Vi kan använda Align Dimension för att titta precis hur långt det är. 141. Vill jag dela in den här sträckan så är det 47 mm. Skulle du kunna ta en sån här ring. Kopiera först ner den hit och sen flytta den 47 mm längs den här riktningen. För då vet jag att då har jag ju en tredjedel. Om jag vill göra det på snabbast möjliga sätt resten här så kan jag göra en spegling. Sådär. Och så tar vi och tar bort den här lilla punkten. Så, nu har jag skapat grunderna till min tärning. Jag skulle vilja fylla i dem också och för att fylla i dem så använder jag den som heter Hatch. Här finns det Hatch och vi ska använda en solid Hatch. Här finns det olika att välja på. När vi kommer in i Hatch så kommer vi in i liksom en egen meny för fyllnaden. Vi väljer Solid. Och nu kan vi bara klicka i dem här. En efter det. Det här skulle jag också kunna ha gjort innan jag började kopiera ut dem. Men nu gör vi så här. Det är alltid kul att klicka lite. Så. Sådär, nu har jag fyllt alla de här. Det sista som jag skulle behöva göra det är att skapa de här lilla öronen som vi ser här. De här lilla öronen de är nämligen till för att vi ska ha någonting att limma i. För den här tärningen ska kunna skrivas ut och vi ska kunna klippa ut den i papper och så ska vi kunna limma ihop den. Så de här små grejerna här är viktiga. Jag tänker att jag vill ha exakt likadana på alla ställen. Vi väljer Line. Här ser vi, det här är lite svårt att hitta en bra linje. Så jag klickar i den här som heter... Som hjälper mig att hitta olika vinklar. Och så ställer jag också in den till en annan vinkel. Jag ställer in det 45 grader här. Det är alltså den här nere som heter Restrict Cursor. Och så ställer jag in den på 45 grader här. Då ser vi att de hittar ett läge som är 45 grader. Så bra då. Sådär. Nu fick jag upp en linje där uppe. Varför inte ta den här linjen, spegla den, kopiera den för att återanvända den. Det finns ingen anledning att göra samma linje flera gånger. Jag kan först spegla den över den här diagonala riktningen. Så. Och sen så tar vi och speglar den igen över den diagonala riktningen. Sådär, nu har vi dem där. Vill vi att det ska vara lättare att hantera de här nu så kan jag ju faktiskt göra som jag gjorde innan. Välja Join. Då kommer de här tre linjerna att sitta ihop. Det blir lättare. Jag väljer nu Copy. Från en punkt här uppe. Oj, det blev nog lite tokigt där. Det är bättre att zooma in ordentligt så att det blir rätt. Så. Där har vi det. Vi tittar igen. Ja, det ska finnas även på andra sidan också. Vad gör vi? Jo, vi speglar ju självklart över dem till den sidan.
Sådär, nu har jag gjort min tärning helt färdig. Gjort alla delar till. Tror jag. Ja, men det ser rätt ut. Vad bra.